Hej, hej. Jon Jonsson heter jag, kommer från Knowit Uppsala. Jag tänkte försöka mig på att jag ska visa hur man bygger en internetuppkopplad lampa. Så jag ska försöka mig på att live, inte bara live-koda utan live-koppla lite grann här. Så det är lite spännande att se hur det går. I alla fall, den här lampan, kaktuslampan här som ni ser, den gjorde jag här om året som ett litet skojigt projekt och försökte koppla ut den mot internet. Nu klickar jag på den. Ser ni vad som händer? Den tänds och släcks. Det ni ser är ju bara två bilder som växlas så här av ett litet JavaScript. Vad ni inte ser, det är faktiskt att nu släcks och tänds den här hemma i vårt sovrum i Uppsala. Jag kan inte bevisa det just nu, men ni får tro mig på mitt ord och ni kommer att tro mig när ni ser koden. Först så ska jag berätta vad magin bakom det här, att den kan tändas och släckas där borta, heter ESP8266. Det här är en liten mikrokontroller med wifi som är väldigt populär inom så här maker-kretsar. Väldigt populär även i, jag tror att IKEA använder det till och med i sina uppkopplade prylar och så vidare. En mikrokontroller, det är en liten miniatyrdator kan man säga, som kan då stänga av och på olika portar. GPI, syns det förresten? Jag ska försöka öka upplösningen. Det är bra. GPIO, General Purpose I.O., alltså input-output. Man kan liksom programmera den här att sätta på eller av ström på olika pinnar som finns här i på kanterna. Den har dessutom en wifi-anslutning. Så att man kan alltså koppla upp den mot ett nätverk. Den här kostar ungefär mellan 40 och 200 kronor. Ganska lätt åtkomlig kan man säga då, eller lätt att köpa. Varför den stora prisskillnaden kan man fråga. Ja, det beror lite grann på, det finns lite olika varianter som kostar lite olika mycket. Men framförallt så beror det på vad man köper den. Köper du den från en svensk webbhandel, eller norsk för den delen skulle jag kunna tänka mig, så kostar den lite mer. Beställer du den direkt från Kina på någon sån här AliExpress eller sådär, så kostar den inte särskilt mycket alls. Men då kan det ta ett tag innan man får den istället. Så här ser den ut i närbild. Jag ska visa, det är egentligen bara den här biten som är själva ESP:n, själva mikrokontrollen. Det är den som gör jobbet, den har en liten antenn här och så finns allt där i. Det som är runt omkring här, det kallas för en breakout board. Och den finns också i olika varianter. Den finns bara för att det ska vara lättare att bygga saker. Man kan sätta upp den som jag har gjort här. Jag vet inte om ni ser, men det här är en liten kopplingsplatta som man har liksom för att labba med, experimentera, bygga prototyper. Och då kan man lätt sätta in den där eftersom den har ben. Vad skulle jag säga mer om det? Jo, här finns det dessutom en liten USB, micro-USB-port. Här är chippet som styr den. Den hör inte alls till ESP:n, men det är liksom lite så här nice to have. Lätt att greja. För då kan jag koppla in den här direkt i min dator och skicka min kod direkt till den här ESP:n. Har man inte den här breakout-boarden så går det att göra det också, men då får man koppla lite mer själv och på löda och greja. Vi återkommer till den här sen. Jag ska bara visa lite andra varianter som man kan använda då, om man till exempel vill om man vill bygga en prototyp för ett IoT-projekt, olika prylar, eller om man bara vill göra det för skojs skull, göra någon rolig hemma, något roligt hobbyprojekt för hemmet eller så.
Arduino. Hur många känner igen Arduino? Ja, det är ganska många. Det här är också en mikrokontroller. Och den här gjordes för ett antal år sedan av ett italienskt team som gjorde den liksom i just i utbildningssyfte och lite för att göra den här tekniken lättillgänglig för folk. Och den här har då inspirerat eller gjort det möjligt att göra väldigt, väldigt mycket olika hobbyprojekt. Ni kan söker ni på YouTube på Arduino så kommer ni få jättemånga olika mer eller mindre användbara och mer eller mindre skojiga påhittiga saker som folk har byggt med det här. Det är skitkul tycker jag bara att se folks idéer. Det är alltså en programmerbar mikrokontroller och den har till skillnad från Espen så har den lite fler såna här in- och utgångar. Den finns i olika utföranden. Det finns en mega som är mycket större och som har mycket mer möjligheter. Det finns en nano som är pytteliten. Jag kan visa den förresten. Här har vi en Arduino Uno som är den som syns bakom mig här. Sen ska vi se om vi hittar nanon. Den är så liten så att ja, den ligger i ett paket här. Så liten är den. Så man kan liksom bygga in den i någon liten mojäng man har. Anledningen till att Espen är min favorit framför den här det är just att den har wifi. Det är jättekul att kunna koppla den till saker och ting. Det här är öppen hårdvara. Det finns alltså en massa kopior på de här som alltså andra tillverkare som gör såna här som säljer dem billigare eller som har vidareutvecklat dem till något annat. Det finns massvis med tillbehör. Sensorer och grejer som man kan koppla in men även hela plattor som man liksom sätter över den här som en sköld brukar det kallas. Shields för olika ändamål då. Väldigt populär grej, väldigt rolig att hålla på med. Sen har vi den här Raspberry Pi. Hur många känner igen, hur många känner inte igen Raspberry Pi? Nu har vi snäppt upp oss ett steg. Det här är ju en fullfjädrad dator. En Arduino eller en ESP har inget operativsystem eller någonting, utan man bara programmerar direkt in i chippet. Här kan du ladda in, här installerar du liksom en Linux eller till och med Windows går det också. Möjligheterna är oändliga, man kan göra med en sån här. Likheten här med Arduino normalt är ju att den har den här GPIO, alltså att du kan koppla in, få sådana här in- och utgångar som du kan så av och på ström. Om vi snäpper upp oss ytterligare ett steg, då snackar vi PCL. Och det här är ju ungefär samma sak, fast mer för industriellt bruk eller professionellt bruk. Styr allt från rulltrappor och trafikljus till förpackningsmaskiner och vindkraftverk. Där meningen har jag klippt från ABBs webbsida. De här kostar ju vansinnigt mycket mer, men å andra sidan är de liksom mer stabila då i drift. Kan man fråga sig, kan man använda en Raspberry Pi till exempel för ett skarpt projekt? En del säger tvärnej, Raspberry Pi är en leksak. Jag skulle nog säga att det beror ju helt på kontexten. Liksom. Vad är det för något man har gjort? Hur verksamhetskritiskt är det? Ska det tåla väder och vind eller ligger det skyddat på något ställe? Det beror ju helt på. Liksom. Men jag tycker väl att en Raspberry Pi klarar väldigt mycket. Den här tekniken började väl komma på 80-talet och har ju utvecklats sedan dess. Då. Vi har haft ett projekt i Uppsala där vi har styrt något solenergiprojekt tror jag. Jag var inte involverad med det själv men vi hade en sån här på kontoret. Jag hade tänkt fråga om jag kunde få ta med den och visa upp den men det glömde jag bort. Nåväl. Vi återgår till den här Espen. Det finns då en förteckning över alla de här pinnarna,
vad de är och används till och hur man... Ja, de flesta här, de här svarta till exempel, står det GND, står för ground, det är alltså minus. Medan de röda är plus, här kan man koppla in, så man får ut ström då, konstant. Medan de här som heter GPIO och så står det en siffra, det är de man kan styra då, om man vill få ut ström där eller inte. Ska det vara av eller på? Eller vill man ha inläsa av om det är ström på eller inte? Det programmerar man in då. Det finns en analog port där också, där uppe också, så att man kan läsa av en spänning då, vilken spänning som ligger på. Nu ska vi se här. Utvecklingsmiljöer. Man programmerar den här ESPen eller Arduinon. Man kan säga att ESPen är Arduino-kompatibel. Man programmerar den med en variant, en dialekt av C++. Arduino har sitt eget IDE som ser ut så här. Och det är väl det som man först kommer i kontakt med om man ger sig in i den här världen. Efter ett tag blir man väldigt less på Arduino IDE. Det är liksom som kodeditor, så har den sina brister. Därför är det några som har, allt är open source så att man kan göra vidareutveckla. Så då är det några som har gjort Programino, som är en lite mer kompetent utvecklingsmiljö. Jag har faktiskt inte använt den själv, men den är populär i alla fall. Själv använder jag något som heter Platform.io, som jag vill rekommendera. Det är istället en plugin som finns för de vanligaste utvecklingsmiljöerna. Själv använder jag Atom, men den finns för Visual Studio Code, Visual Studio, Sublime Text, Emacs, Vim med flera. Nu ska vi se här. För att se liksom, strukturen på ett sånt här Arduino-projekt, så ska man göra den enklaste möjliga koden här. Alla program innehåller en setup-metod och en loop-metod. Setupen körs när plattan får ström. Då kan man ju liksom sätta upp allting här. Här definierar vi till exempel att pinne nummer 13, GPIO 13, ska vara en output-pinne. Alltså vi vill få ut ström där. Och sen har vi metoden här loop. Och den går liksom runt tills man drar ut strömmen, helt enkelt. Vad den gör här är att här skriver vi till pinne 13 high. Det betyder alltså att det ska vara ström på. Vi väntar en sekund och sen skriver vi till pinne 13 att den ska vara low, alltså stänga av strömmen. Och så väntar vi en sekund, det vill säga på, av, på, av, på, av. Och då kan man då koppla till exempel en lysdiod. Jag ska inte visa det här nu, men jag har gjort, nu har den där lossnat, men jag har gjort här då, så att jag kopplar en lysdiod. Så skulle jag köra det här programmet på den här, så skulle den här blinka ett blink per sekund. Så är det är liksom det enklast tänkbara. Nu ska vi se här vart det är i min slide. Ja, nu ska vi se här hur den här uppkopplade lampan, hur koden för den ser ut. Nu får ni säga till här om det inte syns. Oj. Äsch. Måste få bort den här först. Så. Nu skulle jag spegla skärmen här så att jag kan se vad jag håller på med. Så där, nu syns det va. Vårt program innehåller först de tre första raderna. Där läser jag in Arduino-biblioteket helt enkelt, så att man ska kunna använda det här Arduino-funktionaliteten. Jag inkluderar också ett bibliotek som man då kan hämta hem som heter ESP8266 Wi-Fi, som är stöd för den här lilla mojängen då, att koppla upp sig mot ett trådlöst nätverk. Nästa är
ESP8266 webbserver som ger alltså stöd för att starta en webbserver på den här så att den kan ta emot requests via nätverket. Nu har jag dessutom avslöjat SSID och password för nätverket på min mobiltelefon. Men det var med vilje för att då skulle någon av er kunna koppla upp sig och sen prova den här lampan om ett tag. Sen har jag bestämt här att pinne 4 tänkte vi använda för att få ut ström här till lampan. Och vad som händer sen, det är att jag kör igång, alltså jag startar en sån här webbserver på port 80. Man väljer alltså port på den där. Det här händer också allt när man sätter på strömmen så händer det här. Och sen körs setupen här. Pin mode och så pinnen där, fyran, och så output. Det vill säga jag vill få ut ström genom den här pinnen. Och sen börjar jag med att sätta den till low, alltså att strömmen är av. Och sen väntar jag 5 sekunder av någon anledning. Det behöver jag inte göra egentligen. Sen har vi den här. Det finns nämligen en liten seriell monitor. Jag ska starta den också sen så att jag kan visa vad som händer. Jag kan spotta ur sig lite text. Så jag kör igång en seriell monitor så att vi kan gå in och tjuvkika lite grann vad som händer. Och sen wifi begin och så då kopplar jag upp mig mot nätverket och så skriver jag ut här då i den här monitorn att jag försöker koppla upp mig mot det här nätverket. Och sen ligger den här och loopar och väntar tills den blir connected. Under tiden så skriver den ut lite så här punkter så att man ska se att det händer någonting. Och sen när den är connected så skriver den ut det så att vi ser vilken IP-adress vi har. Sen kommer vi ner här på, vi definierar här att, ska jag haft något att peka med här, jag pekar med muspekaren. När den får en request till, det här blir alltså en URL då, man har IP-adressen /lamp/off. Då definierar vi vad som ska hända då. Då ska vi sätta den här pinnen till low, det vill säga vi stänger av strömmen. Sen skickar vi tillbaks till den som skickade requesten, 200. Det är alltså HTTP-koden för okej. Okay. Allt gick bra. Och sen, vi skulle kunna skriva någonting här. Vi skulle kunna skriva en HTML-snutt här så får vi en webbsida som vi också visar. Men det gör vi inte i det här fallet. Och så skriver jag ut i den här monitorn att lampan slogs av. Likadant på, oj nu hoppar jag över den här, on ska vi ha först. Vi skriver till pinnen high, det vill säga strömmen på. Vi skickar tillbaka okej och vi skriver i monitorn att lampan är på. Sen har jag lagt in en till URL här som man kan köra mot lamp/status. Och då skriver den in, den läser av pinnen här. Om den är hög eller låg. Och skriver ut då. Eller skickar tillbaks först och främst. Till den som gjorde requesten. En 1 eller en 0. Och så skriver vi ut här i monitorn också. Om den var on eller off. Så då har vi definierat vad som ska hända. Och sen startar vi servern här. Med server begin. Och så skriver vi ut att nu är den startad. Det som händer i loopen. Det är egentligen bara. Handle client, det vill säga ta emot, om det har kommit en request, ta emot den och kör det här som vi redan har definierat. Okej, okay. Ska vi prova? Just det, jag ska backa tillbaks förresten. F11 var det. Nu ska vi se här. Backa tillbaks till den här. Så ska vi först koppla lite grann.
Här var en jätterolig lampa som jag hittade på en butik. Där är fel skärm. Det här är alltså den här Platform IO-pluginen som gör att det finns en enkel liten knapp här som gör att jag kan skjuta över programmet till den här lilla mojängen. Ni kanske ser att den blinkar här väldigt snabbt. Det betyder att den tar emot data nu. Den tar emot ett program här. 28% har skickats upp. Syns inte på filmen kanske. 57%. Hur gäller det? Den här Platform IO har också en kommandoradsklient som man kan använda. Det tycker jag är bra ibland. Så. Nu har vi ett program där. Den har alltså laddat upp programmen och så har den börjat köra den eftersom den har ström. Vi ska se här. Nu kör jag igång den här monitorn. Lampan är på. Nu är den av. Det är någon som är inne här och kör.
Nej, du, det gick inte. Ja, hur som helst, jag fortsätter med, jag har några minuter till på mig här. Jag ska bläddra igenom snabb repetition. Ja, sen då, för att få ut den här så att den verkligen finns ut på internet, så får man gå in i sin router där hemma eller på kontoret eller vad man nu är. Först och främst så behöver man en publik IP-adress. Det är inte alla som har det på sin hemma internetanslutning. I mitt fall får man be internetleverantören om det, så får man det. Och då får man en IP-adress. Mot den kan man koppla en domän om man vill. Sen måste man då in i routern. Så här ser mitt gränssnitt ut. Ja, det var väldigt litet, det syns kanske inte. Ja, det man gör här är att man ser till att den här mojängen får ju då den här lampan får ju då en IP-adress av routern, och då ska man se till att den får samma IP-adress varje gång. Jag har ställt in här att den ska få adressen 192.168.1.100, så att man vet det. Då får den det varje gång. När man väl har gjort det, då ska man gå in och få se till att man routar trafiken från internet till den här IP-adressen, .100. Ja, jag ber om ursäkt att det syns lite dåligt här, men det finns säkert en sån funktion i er router. Så att ni liksom kan, här har jag skrivit in till och med att den externa porten på min router ska vara 8080. Och sen routas den då till port 80 som lampan lyssnar på. Ja, en lampa i all ära, men man kan ju koppla mycket mera. Det finns ju massvis med andra saker som man kan koppla in i den här. Jag har min lilla leksakslåda med mig här, ifall någon vill titta i den vad som finns. Men det finns till exempel olika sorters sensorer som kan läsa av rörelse i rummet eller om man kommer nära den där lampan. Jag har tänkt bygga vidare på den där då, så att när man närmar sig lampan eller när man tar en penna och skriver på den, då börjar den lysa. Eller kanske ändra färg om man sätter in några andra lysdioder där i. Man kan jobba med ljud och ljus, alltså känna av om det är mörkt i rummet eller om man låter. Man kanske kan få lampan att tändas genom att man knäpper med fingrarna. Och så kan man ju få ut mycket mer än bara ljus. Man kan få ut ljud. Man kan koppla dit en liten motor som kan röra sig ifall man vill ha någonting som rör sig. Längst ner har jag skrivit HTTP. Det vill säga att det är ju det fiffigaste, att man kan ju få den här då att göra, i sin tur göra ett internetanrop. Du kan ha en fuktsensor som i din krukväxt som du kopplar till den här. Och så kan du koppla vidare så att när jorden är lite för torr så twittrar din hibiskus om det. Ja. Möjligheterna är ju oändliga. Där är tiden slut, tror jag. Jag visar bara den där så kan ni läsa den även fast det är slut. Tack för mig!